Vi skickar idag i snitt ungefär 40% luft i alla transporter. Man har alldeles för stora förpackningar och fyller upp med antingen med plast som i sig inte är bra för miljön eller med någonting annat utfyllnadsmaterial. Det är massor av transporter som skickas helt i onödan. Det är verkligen inte hållbart. Packsize är ett företag som levererar skräddarsydda wellpappförpackningar direkt i kundmiljön när det behövs, just in time. Vi använder oss av ett verktyg, en maskin som man matar in wellpappmaterial i då och som gör vikanvisningar och skäranvisningar precis den förpackningstyp man vill, den storlek på lådan man vill och ut kommer en förpackning som precis passar produkten. Med Packsize lösning så möjliggör vi för företag att på ett hållbart sätt frakta produkter. Framförallt användbart för e-handelsföretag som då har många olika storlekar som ska packas ihop. Inom logistiken idag så strävar man efter att optimera sina transporter så mycket som möjligt. Och Packsize innovation handlar om att ta bort den mängden luft som man kör genom att optimera förpackningen till varje enskild produkt så den inte blir större än nödvändigt. Och det innebär att företag som har stora volymer med paket av olika storlek kan öka sin fyllnadsgrad väsentligt, sänka sina transportkostnader, vilket också ger en väldigt god miljöeffekt. Om alla skulle använda sig av Packsize-koncept så skulle vi undvika att fälla 98 miljoner träd. Vi skulle också ha 24 miljoner mindre lastbilar som rullar omkring på våra vägar.